Tennisdrottningen Monica Seles knivhuggen i ryggen av en åskådare. Nya larmrapporter om markozonet. Värdena överstiger alla gränser. Hockeyguld nästan. Thriller ikväll när vi tog oss till final. Nu kommer nya larmrapporter om ozonets skadeverkningar. För inte nog med att det förtunnade ozonlagret nu släpper igenom oroväckande mycket ultraviolett strålning. Det klara vädret leder också till att nytt giftigt ozon bildas nere på marken. Halterna har de senaste dagarna varit extremt höga i södra Sverige. Nu när solen skiner får vi betala ett högt pris för nedsmutsningen av atmosfären. För rök, bilavgaser, ånger från tillsatser i bensin, lösningsmedel och mycket annat. Och vad händer tror ni när alla dessa ämnen blandas i lufthavet? Jo, när solen skiner och det är varmt och skönt som nu, då startar en massa kemiska reaktioner. Och ett av de ämnen som bildas då, det är ozon. Samma ozon som gör nytta som ett filter mot solen högt där uppe. Men här nere på marken är det giftigt, både för växterna och för oss människor. I en sån här försökskammare så testar forskarna på Huddinge sjukhus vad som händer i kroppen när man får i sig olika föroreningar. Och Gunnar, du som jobbar med det här, vad är det som händer när man får ozon i lungorna? Ja, det blir en retning i slemhinnan i luftvägarna. Och är det tillräckligt höga halter, då känns det som en sveda och man får hosta och en irritation. Naturvårdsverket har satt två gränsvärden för giftigt ozon. En varningsnivå som bara får överskridas ibland och en maxnivå som aldrig får överskridas. Men så här såg det ut i Skåne häromdagen i förrgår. Nästan hela dagen låg nivåerna på en direkt skadlig nivå. Och så har det varit i flera dagar den senaste tiden. Om det samtidigt är höga pollenhalter, vad händer då? Ja, det är en obehaglig kombination egentligen. För att vad vi tror, det är att den här irritationen i slemhinnan, den gör att pollen lättare kommer i kontakt med immunkompetenta celler nere i lungan. Så att man lättare får allergiska besvär. Kombinationen pollen och giftigt ozon är alltså inte bra och kan vara en viktig förklaring till att människor i städer är mer allergiska än folk på landet. Det giftiga ozonet öppnar vägen för de ämnen som sedan utlöser allergin. Vilka är det som drabbas värst av ozonet? Ja, dels är det ju barn och ungdomar och sådana som är fysiskt aktiva. Sen är det också personer med astma och luftvägssjukdomar. Den soliga sommaren förra året utsattes människor i södra Sverige för 10 gånger mer giftigt ozon än vad som anses hälsosamt. Nu är det dags igen. Det är en allvarlig sak och jag är lite orolig för ozonsituationen faktiskt med de rapporter som har kommit från USA. I solrika delar av USA har man upptäckt att det giftiga ozonet skadar människor redan vid mycket låga nivåer. Det är ju halter som man kan ha i Stockholms skärgård och ute när man seglar vid svenska högarna. Det kan ju vara halter av ozon som i en exponeringskammare leder till såna inflammatoriska retningar. Mats, jag tror inte det är många som hört talas om det här förut. Är det en ny upptäckt? Man har tidigare mest talat om det när det gäller växter. Ozonet är väldigt giftigt för växter och man räknar med att jordbruk och skogsbruket förlorar miljarder på ozonskador. Men det är först på senare år som man har börjat förstå att också vid de nivåer vi har nu skadas människor. Men märks det här i sjukhusstatistiken också? Är det fler som skadas? Ja, allergier är ju en av de verkliga folksjukdomarna i västvärlden. Det är en av de mest snabbast ökande sjukdomarna. Fortsätter det samma trend som nu så kommer snart halva befolkningen i västvärlden att vara allergisk. Och det märkliga är ju att det är ju inte de nya ämnena som vi blir allergiska mot, kemikalierna, utan det är gamla ämnen som pollen och päls och sånt som människor i alla tider har utsatts för. Det måste alltså finnas någonting som sätter igång den här reaktionen. Och det är inte osannolikt att det är ozon och en del andra ämnen som vi får i oss som bäddar för det här. Och det verkar svårt att skydda sig, det finns ju i luften. Ja, det finns ju i luften. Det finns där det finns sol, det finns där det finns föroreningar. Och det är i Sverige, naturligtvis mest i södra Sverige, och där de här ämnena bildas. Och skydda sig, nej, man kan inte det. Det finns i luften som vi måste andas. Och det enda sättet att få bort det är att stoppa utsläppen av de ämnen som skapar markozonet. Invandrarverket har beslutat avvisa den palestinska flyktingfamiljen Idris trots att familjen riskerar att splittras. Fadern Mohammed flydde till Sverige från Ryssland för drygt 3 år sedan när han fruktade att bli tvingad att återvända till Syrien där han varit politiskt aktiv. 1,5 år senare kom hans ryska hustru och son efter.
Mohammed tror inte att han släpps in i Ryssland igen. Familjens öde uppmärksammades för några månader sedan när de gömt sig i Gustav Adolfs kyrka i Sundsvall. I Ånge hotade idag en desperat flykting från Kosovo att bränna sig själv till döds. Han hade barrikaderat sig i en lägenhet sedan igår och krävde garantier för att inte skickas tillbaka till Kosovo. Han säger att han riskerar avrättning eftersom han varit politiskt aktiv. Senare i eftermiddag skav mannen upp och lämnade lägenheten, dock utan garantier. Valborgsmässofirandet väntas bli stökigt ikväll, meddelar polisen i flera städer. Här bilder från Djurgården i Stockholm tagna för en liten stund sedan. Mycket folk som synes. Än så länge har det dock inget dramatiskt hänt. Inga större gräsbränder heller, trots det torra vädret. Utrikesdepartementet vill inte satsa pengar och svenska läkare vill inte ställa upp. Det svenska fältsjukhuset i Somalia riskerar att läggas ner. Den 30 juni går tjänstgöringsperioden ut och nu i nästa vecka så måste regeringen fatta ett beslut. Vi var ju 12 doktorer där nere och när vi la ihop våran samlade erfarenhet av skottskador och svåra trafikolyckor så hade vi överträffat det redan första veckan där nere. Det säger en del om den erfarenhet man kan få. Men den utmaningen har inte varit tillräcklig för läkarna. När andra yrkesgrupper i arbetslöshetstider flockas till FN-tjänst är det tvärtom för läkarna. Inte bara undersköterskor och sjuksköterskor, också doktorer faktiskt är utsatta för den här besparingsniten. Så läkarna vill vara hemma och bevaka sina tjänster i Sverige istället? Ja, jag tror det. Så är det nog. Men statens dåliga finanser spökar också när fältsjukhusets öde ska avgöras. Sjukhuset kostar 8 miljoner kronor.